På ett sätt är man helt slut. Men andra sidan så känns det bra. Det känns bra i hjärtat. Det känns bra i kroppen. Och det känns bra rent liksom mentalt. Det känns bara bra. Så att vill du liksom känna så här som jag, så ska du definitivt komma hit och göra det. Mais uma vez, tá dominado, tá tudo dominador.